Du går 50-100 år tillbaka i tiden och århundrar bakåt. Då var det fiske, jakt, jordbruk på de större gårdarna. Idag så är det totalt annorlunda. Det är turismen, det är landskapsvård och det är vissa har offentliga uppdrag. Sörmlandskusten är Sveriges mest utpräglade glesbygdsskärgård med endast 10 mil till Stockholm. Här finns bara ett knappt 30-tal fastboende samtidigt som trycket hårdnar från turismen och nödvändig infrastruktur saknas. Nille Kjellberg är ordförande i Sörmlands skärgårds intresseförening och bor på Ringsö året runt där han i huvudsak försörjer sig på turridning och dovhjortsjakt. Nille poängterar hur viktigt det är att samtidigt gasa och bromsa för att få till en hållbar utveckling av skärgården. Det kan aldrig bli tal om en massturism i den här miljön, utan den måste så att säga hela tiden balanseras så att den inte går över en tröskel och att det försliter landskap och miljö. Det måste finnas en balans på det så att de som kommer hit känner ursprungligheten. Det finns naturligtvis möjligheter att öka befolkningen, vilket också är önskvärt. Inte minst med tanke på den befolkningsstruktur som finns idag rent demografiskt med ålder och antal.